God kväll, hjärtligt välkomna. Vi inser att vi konkurrerar med på många håll väldigt bra väder, men vi är väldigt glada att några är med oss i alla fall. Och vi kommer att köra lite livepodd idag, kan man nästan säga. Lite realtidsdialog och så vidare, som det har blivit mer och mer av över tidens gång. Men först ska vi påminna om lite disclaimer. Och det är ju så att alla investerare är förknippade med risk. Vi ger inga rekommendationer här, det är väl det allra viktigaste. Vi delar med oss av vår process och hur vi tänker och diskuterar förvisso enskilda bolag. Men det är då, alla måste göra sin egen analys. Det är väldigt viktigt att komma ihåg. Om vi kikar på dagens agenda. Det ser lite busy ut. Vi brukar ha 4 punkter här. Vi skulle kunna haft 6, men vi nöjer oss med 5 här då. När vi sågs sist i det här formatet i höstas, för 6 månader och 28% sedan, så var temat psykologi i kristider. Det är helt klart så att marknadssentimentet har normaliserats lite grann, men det finns nog fortfarande en hel del att göra på det för oss kollektivt. Men vi kommer då diskutera lite grann hur vi ser på det här med små bolag mot stora och liknande. AI var någonting som vi berörde förra gången, och det tror jag är någonting som vi kommer att hitta något nytt att prata om varje gång vi gör sådana här streams under mycket lång tid framöver. För det händer otroligt mycket. Och beräkningskraft, eller det vi kallar för compute här, är någonting som också kommer påverka framtagandet av läkemedel framöver. Vi kommer också vilja beröra någonting som vi kallar för governance eller bolagsstyrning, lite märkeshändelser där. Det är en viktig del av vad vi ser som en triangel eller pyramid. Där har jag produkter, vi har bolagsledning, men också bolagsstyrning, att ägarstruktur, styrelse och allt, ordning och reda och sådana vidare. Vi har tangerat aktivism några gånger under vår resa med Team Fonder, men det finns också vardagligt löpande arbete och inte minst då lite mer formellt valberedningsarbete. Det skulle kunna varit en 6:e punkt, men vi kommer liksom beröra det mer löpande i takt med att vi pratar om enskilda bolag. Inte minst Embracer som vi har listade här som ett tema i sig, eller ämne i sig. Och slutligen så kommer vi prata rapporter. Vinsttrenden är fortsatt positiv, men allt är inte rosigt för alla alltid. Vi måste därför också ta upp några svagare rapporter. Och även om vi ser mestadels en 3-1 så att säga, positiva överraskningar som snarare än svaga rapporter. Och med det så ska vi gå in på lite grann hur det har gått. Tänkte kommentera lite på starten på året. Om vi då börjar med TIN Ny Teknik, så tycker vi att det är faktiskt en helt okej start på året. Fonden upp 8% year to date. Under 2023 var fonden bara upp 4%. Och det var ett år där vi såg en vinsttillväxt i portföljen på 20. Och man kan väl säga så här att alla år som fonden går upp lika mycket som vinsterna, då kommer vi vara hyfsat nöjda. Och de år som vinsterna stiger mer än aktiekurserna kommer vi vara frustrerade. Och förra året var frustrerande. Hade inte ett Stockholms blodbad, men vi hade ett blodbad i småbolagsaktier i oktober. Och som Erik sa, sen dess är fonden upp nästan 30% per idag. Sentimentet har väl gradvis börjat normaliseras, men vi känner ändå efter den här räntesänkningen som skedde i Sverige, så har det varit lite islossning för småbolagsfonder. Flera fonder har fått inflöden. Man har småbolagsförvaltare som tittar lite bredare än bara på Security, alltså Trelleborg, som kanske inte ens är småbolag. Och för första gången på 3 år har vi sett att storbolagsförvaltare faktiskt börjar kika på små bolag igen. Så efter en lång tid av motvind för mindre bolag så känner vi ett stort paradigmskifte. Och jag ska säga att till exempel då blockintresset har i alla fall 3-5 dubblats nu de här sista veckorna. Kommer in utlänningar som vill öka upp och leta block i svenska småbolag. Och så har det inte varit tidigare. Så att väldigt stort trendskifte bara de sista veckorna. Får jag bara addera där att ett lite marknadsdata, att 2021 var ett väldigt aktivt år. Jag tror att det omsattes aktier för 54 miljoner kronor per dag i småbolag, First North. Och motsvarande siffra 2022 var 22. Och 23 så var det 9. Så det är alltså lite grann siffror på hur
små bolag har hamnat ur favör under tiden. Och nu börjar det väl komma tillbaka lite grann i alla fall nu alldeles på slutet. Om vi kollar på World Tech så hade ju stora och internationella bolaget mycket bättre 2023 än svenska småbolag. Förra året var fonden upp 21%, vilket faktiskt i princip var lika mycket som vinsttillväxten. Över tid så tror vi att vi kan generera lika hög avkastning som vinsttillväxt i båda fonderna. Det är det vi har lyckats med de sista 10 åren. Och i år då så är World Tech upp 10%. Strax bättre än TIN Ny Teknik. Men TIN Ny Teknik har haft en lite bättre trend där de sista veckorna när småbolagsaptiten börjat komma tillbaka. Tycker att det är en helt okej start på året. Förra året hade vi en vinsttillväxt då på strax över 20. Vi tror att det blir ungefär samma i år. Både för World Tech och för TIN Ny Teknik. Så att bolagen mår bra. Sentimentet har varit uselt för små bolag och börjar sakta komma tillbaka till. Liksom, det är väl lite så vi känner här och nu. Förra året såg vi också att Big Tech var upp 40%. Men hälsobolag som är ett viktigt ben i World Tech var upp 0. Och de har startat året mycket bättre i år. Så där har vi fått lite mer kortsiktig medvind från att ha varit en motvind under förra året. Vi har ju länge hållit på med vår satsning TIN Analytics. Och det är vår interna plattform för att samla in statistik kring våra innehav. Så jag tänkte att vi kanske bara hoppar in och drar 2 snabba exempel där på trackers vi har lagt till under året som faktiskt visar någonting meningsfullt. Och lite annorlunda än de vi brukar visa. Ja, så att vi hoppar in på en gång. Tänkte börja med BioGaia. BioGaia är 4:e största innehav i TIN Ny Teknik. En av de absolut bästa rapporterna i Q1. Ett bolag som har gått från att vara en B2B-leverantör till att i allt högre utsträckning bli ett konsumentvarumärke de ssista åren. Vi har då byggt en tracker där vi på daglig basis följer då en sajt som heter iHerb.com. Anledningen till att vi har den är att de har en väldigt bra kategori för då probiotikadroppar till barn. Andra sådana sajter, de delar upp den här kategorin på olika sätt. Och det vi kan se över tid då är att på iHerb så har då BioGaia systematiskt då ungefär en marknadsandel på 34-35%. Sista dagarna har den gått upp ytterligare. Och över tid så tycker vi att det ska bli intressant att se om den här kurvan pekar lite uppåt eller lite neråt. Men det vi kan bara konstatera är att de har en fruktansvärt stark position på en så här lite mer nischad sida. Det här gjorde också att vi byggde en tracker för Amazon. I Q1 nu så växte faktiskt BioGaia med 38% på Amazon. Men där har vi inte fått till en tracker som funkar tillräckligt bra. För att där är kategorin för bred. Men med den här insikten ska vi faktiskt försöka bygga lite fler trackers på fler sajter. För att se, kan BioGaia över tid nu bli ett tydligare konsumentvarumärke? Som jobbar med influencers, som jobbar med föräldragrupper och på så sätt skapar ett starkt varumärke. Så att det är ändå ett bolag som där hälsan tiger still. Väldigt stark Q1. Mot en stark jämförelse också. Som ska man komma ihåg att det var väldigt starkt Q1 förra året. Så att det var väldigt, väldigt starkt av bolaget att kunna hålla upp mot det. Det är ett annat bolag som gått väldigt starkt i år. Och det är Fractal Gaming. Bolaget gör i dagsläget till mesta del datachassi. Har gjort det länge. Där är vi en tracker vi följer på daglig basis deras marknadsandel på webbhallen. Och det tycker vi är en bra proxy för hur det går i Sverige. Och där kan vi se att över tid så ligger de mellan 30 och 50%. Vilket är en imponerande siffra. Vi har sett att de har legat lite högre de sista kvartalet. Efter att man släppte då det här chassis-serien North och sen North XL. Så att de har sålt fantastiskt bra. Men där har vi också nyligen lagt till en Amazon tracker. Nya vdn på Fractal. Han har en historik i att ha varit duktig på Amazon.com. Så nu är vi väl upp till bevis då. Bolaget har sedan vi fick igång den här tracken pendlat mellan 2% och som högst då 7,6%. Vi ser på topplistan att det är fler amerikanska varumärken som ligger högt än på webbhallen. Och det här innebär, både att vi har webbhallen, Amazon och en annan sajt som heter Newegg, är att vi har utarbetat en systematik. Vilket gör också att när man nu i juni ska släppa sina nya produktkategorier, troligtvis då hörlurar, tangentbord och möss,
så kommer vi kunna använda samma trackers och i realtid få oss en uppfattning om hur bra man lyckas med sina nya produktlanseringar. Så jag tror att den här metodiken också kommer vara relevant för att se uppsidan i Fractal i år och kunna ställa rätt frågor till ledningsgruppen när vi närmar oss Q2 och Q3 efter lansering då. Så att det här är ändå några av de trackers vi gjort i år som vi tycker ändå visar på något värdefullt. Och mycket av den metodiken vi har gjort är återanvänt sedan tidigare. Men ofta så handlar det om att vara duktig att scrapa, göra kanske headless, komma runt Cloudflare eller vad det nu kan vara. Att göra på ett robust sätt. Så vi kan samla in data under en längre tidsperiod. För att desto mer data vi har under långa perioder, då blir den mer värdefull. Det är här man ska vara lite ödmjuk också att säga att den här datan är ju inte jättelång historik ännu. Men det är ju ändå early days, men väldigt, väldigt positivt att vi har kommit igenom. På temat Fractal ska jag bara säga också att Amazon är ett ämne man kan prata länge om. Och typiskt sett för att bli lyckosam på Amazon så måste man ju vara tålmodig och kultivera den kanalen. Och de har väl kommit längst i Japan. Och lite kortare men ändå en bit i Europa. Där de har kommit minst långt så att säga är ju faktiskt USA som också är den största marknaden. Så där över tiden så tror i alla fall jag att deras Amazon-kanal kommer kunna ge mycket mer meningsfullt bidrag. Vi nämnde att vi ska prata lite om små bolag mot stora. Och vi har tittat på nordiska småbolag mot nordiska storbolag och kikat de sista 25 åren. Något som är väldigt intressant är att de sista 3 åren har varit den längsta perioden, sista 25 år, med sämre avkastning för små bolag än stora. Finanskrisen såg vi samma mönster. Och 17-18 så var det en kort period där små bolag gick svagt sämre än stora. Mycket intern debatt hur vi skulle visualisera detta. Halva firman ville ha en graf, det är den blå till vänster, och halva ville ha en tabell. Så vi kör både vänster och höger hjärnhalva i den här sammanställningen. Det vi också kan se är att det är faktiskt första året efter en korrektion som små bolag gått som allra starkast. Och det känns väl kanske lite i magen som att den här räntesänkningen var startskottet för något som skulle kunna bli ett positivt reflexivt scenario för små bolag. Över tid har det varit en framgångsfaktor. Sista 3 åren har det bara varit en motvind. Det har setts tydligast i ny teknik, för där har vi mest små bolag. Så att tycker att det är väldigt intressant och försöker följa på daglig basis flöden i andra småbolagsfonder, få lite känsla för förvaltare som inte måste äga små bolag. Och vi märker själva att småbolagsförvaltare har bara fokuserat på de absolut största småbolagen de sista 3 åren. Men som sagt, de här sista 2 veckorna så har det varit väldigt mycket blockflöden, utländska köpare. Och vi hoppas väl att Sverige och Norden ska komma tillbaka till en region med hälsosamma bra bolag och att man inte bara ska diskutera att vi ligger nära Ukraina och Ryssland bland utlänningar. Men jag tycker ändå den här datan är väldigt, väldigt intressant. Yes. Du var i San Francisco, Silicon Valley. Träffa AI-bolag. Allting handlar ju om Nvidia. Du pratar ofta att jag skulle önska att vi slapp prata om centralbanker och räntor. Och det är nästan som man börjar bli lite trött på Nvidia. Men vad var dina slutsatser? Ja, vi kan säga så här då att vi var i USA och träffade många av innehaven i World Tech. Träffade många av de mest kända AI-bolagen. Men även en del inkubatorer, fritänkare, folk som faktiskt på riktigt kan stora språkmodeller. Och försökte kavla upp ärmarna så mycket det gick. För i januari 23 då så la vi till Nvidia i World Tech. Den handlade då på $230-240. Kändes då dyr. Har 4-dubblats sedan dess. Vi la 3 månaders tid då på att verkligen gräva så mycket vi kunde i generativ AI. Och tyckte väl då att Nvidia var det absolut mest spännande som fanns. Efter det så la vi ju strax efteråt också till Alphabet. Jag skulle säga i dagsläget att Alphabet är nog det AI-bolag som är billigast på börsen. Bard var ingen succé. Google och Alphabet är en av original gangsters inom AI. Och har man någon tilltro på att de ska komma ikapp så tycker vi ändå att värderingen i Alphabet är väldigt, väldigt låg givet den potential och det kunnande man har. Men det gäller att hålla det bolaget under lupp. Största insikten och den största förändringen gjort i portföljen är att vi har funderat på utöver Nvidia, vad finns det för bolag runt omkring som man kan addera.
Och då har vi hamnat lite mer upstream än downstream. Det vill säga bolag som då framförallt levererar utrustning till halvledartillverkarna. Och bolag som gör mjukvara för att designa AI-chip och andra typer av halvledare. Så att vi har ökat upp ganska ordentligt i både Cadence och i Synopsys, som är två av de absolut finaste bolagen som finns i World Tech. Vi har också då adderat ASML, TSMC och Applied Materials, som vi också tycker har väldigt unika positioner och är rätt positionerade i värdekedjan. Nvidia i dagsläget tror jag fjärde störst bolag i World Tech. Lite drygt 5% av fonden. Värderingen är svårt att kämpa med. Ja, fortfarande kan vi inte hitta något kanske bättre AI-bolag. Så då istället för att sälja av ett Nvidia så har vi valt att addera de här bolagen runt omkring, som ligger en lite annan del av den här hype-cykeln, om man ska kalla det för det. Och kursen över 1000, fråga här, får vi höjdskräck här? Ja, men höjdskräcken var ju faktiskt värre när vi köpte från början. Och om man tittar på hur vinsterna har sett ut sedan dess, så är ju i alla fall optiskt värderingen lite lägre då. Men sen, man ska komma ihåg att man måste skilja på bolag och aktie. Bolaget går fantastiskt, 262% tillväxt i Q1. Och har väl en outlook för de närmaste 5 åren där man inte ser någon cyklisk nedgång. Så det är en otroligt stark medvind de har. Men det är ett bolag och framförallt en aktie som man måste hålla verkligen under lupp. Och som sagt, vi kan leva med en position på 5%. Hade varit svettigt av 10 har det som största innehav. Det hade nog varit värre med värderingen. Vi ser lite tecken på att den här cykeln vad gäller compute både blir längre och djupare. Och tar man High Bandwidth Memory som en underleverantör till Nvidia, märker man att även de nu är slutsålda ut mot 25-26. Flera bolag där som har rapporterat ett enormt stor efterfrågan. Men trots allt var ändå Nvidia ett av de absolut mest insiktsfulla mötena i Silicon Valley. Och en intressant analogi är att när internet kom och när iPhone kom, då satt inte de 500 största bolagen i USA och diskuterade internet eller mobiltelefoner. Det är väldigt tydligt bland Nvidias kunder att bland Fortune 500 så är det som är på allas röst i alla styrelserum, det är nu inte längre kostskattning. Det är hur ska vi bli mer effektiva med AI och hur ska vi själva kunna agera på det här på ett vettigt sätt. Så det är en väldigt bred och djup trend. Ofta kanske man underskattar den långsiktiga effekten, överskattar det korta. Det kommer vara en debatt som påverkar även värderingen Nvidia i år. Och därför har vi valt att lägga till lite fler bolag snarare än att öka upp ett Nvidia. En annan intressant sak var ju att träffade också Tesla. De har släppt Full Self-Driving version nummer 12. När man gjorde 12an så tog man allt från version 1 till 11 och slängde soptunnan. Och sen så körde man då en neural modell i 6 månader som innehåller 8 miljoner 60 sekunders klipp på hur förare beter sig i trafiken. Och det har fått FSD 12 att bli hästlängre bättre än nummer 11. När vi frågar Nvidia, är det faktiskt på riktigt det Tesla säger, att de slängde allt i början från början och med er som leverantör kunde leverera på så kort tid? Så sa Nvidia, ja det stämmer, vi kan bekräfta att Tesla faktiskt gjorde det. Då blir följdfrågan, hur kan teknikutvecklingen gå så snabbt fram? Ja, svaret blir ju då, det här är maskiner som bygger maskiner. Det är inte människor som bygger maskiner eller människor som skriver kod. Och det är ju på sätt och vis en ganska hiskande tanke. Och vill man vara i science fiction-träsket så kan man nog göra flera intressanta analyser än bara filmen Her. Som Sam Altman gillar. Men teknikutvecklingen går väldigt fort framåt. Och generellt då, vi har satsat lite mer på de här bolagen som är längre upp i näringskedjan snarare än att hitta de bästa leverantörerna. Ett sätt att se på det är att vi som vanligt gillar hackor och spadar. Vi gillar bolagen som vi kan se den här tydliga efterfrågan. Vi ser alla de pengar som investeras. Vi har en visibilitet på investeringskedjan. Vem som köper av vem. I termer. Och då dyker TSMC upp som en kritisk leverantör till Nvidia och Applied Materials och ASML en kritisk leverantör till TSMC och alla andra. Det är alltså väldigt indirekta spel på AI men det är för oss väldigt svårt att hitta en vettig investering i AI-tjänster idag. Och de där, om vi kallar de här Microsoft och Google
och Facebook och Oracle som tågägare. De tar den metaforen. Så vilka tåg? Alltså, det finns väldigt många passagerare, men vilka tåg att investera? Det är väldigt svårt. Men däremot de som bygger järnväg, de som gräver upp metall och så vidare. Det blir mer tydligt att det är ett bra fokus. Och totalt sett så är det ju i stort sett en tredjedel av TIN World Tech som är AI-relaterade investeringar idag. Vi träffade även AMD på resan. Ganska oimponerande möte. De har svårt att komma ikapp Nvidia och göra något vettigt av det. Väldigt, väldigt tufft för dem. De har haft en del kunder som har försökt att differentiera bort från Nvidias plattform till AMD. Men många av dem har kommit tillbaka till Nvidia. Det var slutsatsen från de mötena. Intel kan man väl se lite som en option på att de kanske kan bli en foundry. Men det är en option. Historiskt så har det varit ett bolag som inte har genererat så mycket aktieägarvärde. Så att skulle man som investerare få för sig att de kommer lyckas med den foundry-satsningen, då kan man väl kika på Intel. Men vare sig Intel eller AMD var faktiskt inte särskilt imponerande och inte särskilt mycket nytt. Du, vi var ju på Analytics. Fråga här om Evolution och Analytics. Har vi någonting nytt att visa där? Eller ska vi behålla det för oss själva? Det vi kan säga är att starten på året har varit stark i antalet spelare. Det vi kan se också är att Evolution, de fick ett avtal med Bet365. Efter de fick det så har faktiskt deras största konkurrent, Pragmatic, trendat ned. På ett år nu så växer Evolution concurrent players med lite drygt 30%. Och under samma period så är nu Pragmatic sidledes eller ned. Så det här de säger med att vi ska öka avståndet till nummer 2, det har de faktiskt levererat på. Tyckte också efter Q4 och Q1-rapporten att bolaget ska tjata mer om utdelning och buybacks. Det är något som är lätt att ta till sig. Det är också något som är lättare att analysera än avståndet till nummer 2. Det har varit lite oro kanske kring Georgien. Där har de trots allt många anställda. Säkert en tredjedel av bolaget. Kommer Putin kunna invadera där eller var mycket oroligheter? Vem vet? Inbördeskrig. Har varit snack om att det har funnits någon utländsk säljare i aktien. Det går inte att komma från att värderingen är låg. Bolaget fortsätter att växa snabbt. Och vi ser ju en extremt attraktiv både då utdelning och återköp i år på nuvarande aktiekurs. Så att den Guldmidas värderas väldigt lågt just nu. Och tycker också att de sista kvartalsmötena har varit väldigt bra. Ja, men man ska komma ihåg då att 30% concurrent users tillväxt ska inte direkt översättas till 30% omsättningstillväxt. Eftersom många av de här spelarna kom in i game shows, så där är lägre då intäkt per näsa, kan man väl säga. Men 20-25, det är väl rimligt. Då är man nöjd som aktieägare. Ja, verkligen. En speciell sak med Synopsys var att historiskt har vi varit aktieägare i Ansys och Cadence. Vi tycker att de har varit snäppet vassare bolag än Synopsys. Nu när vi varit över USA ett flertal gånger så inser vi att Synopsys är en mjukvarujätte som är sjukt svår att konkurrera med och enormt svårt att ersätta. När budet på Ansys kom så insåg vi följande. Vi gjorde en liten matrisanalys. Så vi sålde hela Ansys-innehavet och köpte Synopsys mot. Och tanken var då att om budet faller, då kommer säkert Cadence aktiekurs gå upp svagt första dagen. Och Ansys falla tillbaka 20-25%. Så då byter vi tillbaka till Ansys. Går budet igenom så behåller vi vår position i Synopsys. Så att Ansys var våran väg in i Synopsys. Efter det här besöket i Silicon Valley så känns det bara mer och mer som att Synopsys är ett bolag som man verkligen långsiktigt ska vara med i. Sen gäller det att alltid ompröva den tesen. Men de har en väldigt unik position. Tittar man på vinsttillväxt, marginal, inträdesbarriärer eller lyssnar på diverse intressanta utländska poddar, så inser man bara att det är ett otroligt imponerande bolag. Men växt lite långsammare än både Ansys och Cadence de här sista åren. Men det är ett duopol i princip som växer cirka 15% över tiden. Kan man väl sammanfatta det som. Ja, cellterapi. Det var ett ämne vi tog upp förra streamen och det har hänt så pass mycket sen sist. Så vi tänkte väl kanske bara göra en liten uppdatering. Japp. Till ny teknik. Fokus är ju på teknik och hälsa. Vi gillar ju
spadar och hackor, underleverantörer. De sista åren så har vi sett att cell- och genterapi har haft väldigt många projekt i fas 1 och 2. 2023 var ju det året som det godkändes lite fler produkter kommersiellt för cell- och genterapi. Och det är viktigt för flera innehav, det är viktigt för ett Genovis, det är viktigt för ett Chemometec, det är viktigt för ett Biotage. Så det här är någonting som faktiskt betyder väldigt mycket för många innehav. I år då så har vi sett en produkt som heter Lantidra. Det är världens första cellterapi där man botar då diabetes typ 1. Man injicerar en cell som åker via blodet, fastnar i levern och gör att du som människa för första gången i ditt liv, om det inte har uppstått vid 2 eller 3 års ålder, kan börja producera insulin och slipper ta sprutor. Idag så kom det faktiskt en flash, en pressrelease, att kinesiska forskare gjort ett liknande projekt nu. Och det är världens första cellterapi där man gör samma sak fast för diabetes typ 2. De här medicinerna har fortfarande en väldigt hög pris per behandling. Det händer otroligt mycket, men både för cancer och för ovanliga sjukdomar som drabbar barn och för sjukdomar som diabetes typ 1 och typ 2. Så efter mRNA så finns det fler och fler bevis på att det här faktiskt kommer bli standard i behandling. Tidigt, men ändå positivt att det varit 3-4 läkemedel nu av lite större klass som fått godkänt då i Q1 av FDA. Tycker också lite extra spännande med Genovis. Det var en väldigt stark Q1-rapport. När man träffar vdn Fredrik där, så när man sitter med bolaget så blir man otroligt positiv till hur de kan växa, både vinst och lönsamhet och omsättning de närmsta 5-10 åren. De har ju en produkt som är väldigt svår att värdera, och deras plattform för SORK-enzymet. Och vad gör då SORK? SORK är ett enzym som man tar för att ta bort antikroppar hos en människa. Det är relevant dels om man ska transplantera ett organ. Det standardmedicinen som finns i dagsläget, det heter Rituximab. Rituximab är gjord på mänskligt genom, och det innebär att ungefär 10-15% av världens befolkning inte kan ta Rituximab innan en transplantation, för de har redan antikroppar. Däremot SORK-antikropparna, som är byggd på DNA från sorkar, finns det ingen människa som har en antikropp emot. Dels är det relevant då inför organtransplantation. Men ett nytt tema inom genterapi, det är att för 2-3 år sedan så sa alla att man tar en spruta och sen har man de här DNA resten av sitt liv. Nu verkar konsensus gå mot att efter en injektion så behöver man inte fylla på ungefär 10-15 år. Men ska man fylla på så måste man innan påfyllningsdosen ta en spruta med en kropp som tar bort dina antikroppar som skyddar mot det här vaccinet. Eller då genterapin. Så att i det här kontextet så kan faktiskt SORK bli någonting väldigt intressant. Genovis är ibland lite som en black box. SORK är den del av bolaget vi har svårt att värdera. Men man märker ändå att Fredrik har en enorm entusiasm att det är faktiskt något som de kommer kunna kommersialisera i någon skala. Man kan väl säga så här att det var en initialt väldigt positiv nyhet att ett bolag som heter Selecta Bioscience licensierar hela XORK-patentet, kan man säga. Men sen så småningom blev Selecta uppköpt och lämnade tillbaka alltihopa. Man blir lite orolig att hela det här har legat för fäfot. Men Genovis får faktiskt tillbaka all research som har gjorts på det här. Så att patentet eller IP-rättigheterna är mycket mer värda idag. Och frågan är om man kan monetisera det här via en eller som en öppen plattform för fler att använda framöver. Det intressanta är ju att vi inte behöver ta risk på något enskilt läkemedel och något eget forskningsprojekt utan Genovis har en väldigt sund basaffär, och så kommer det hela tiden små optioner och poppar upp som SORK ovanpå det som är svåra att värdera men som adderar värde över tiden. Och om det var någon datapunkt förutom SORKen då i Q1, så i dagsläget har ju Genovis ungefär 25 kommersiella produkter. I år så ska de generera 7-8. De har fått upp produktiviteten ordentligt. För de som gillar att nörda ner sig, så AlphaFold 2 och AlphaFold 3. Det är exempel på mjukvaror som de faktiskt använder till dagligdags basis för att bli mer produktiva. Så att till skillnad från stora läkemedelsbolag så
försöker de verkligen vara väldigt innovativa i hur de jobbar med att ta fram sin nya enzym. Och tror man att läkemedelsforskningen kommer att gå snabbare fram, då borde Genovis bli en vinnare på den trenden. Slutligen om det är vår första valberedning som vi var med i. Det är 5 år sedan nu i princip, och det har varit första året var väldigt knepigt, för då avgick ordföranden lite hastigt. Det var första valberedningen jag satt i, det var liksom lite junis. Mitt enda fokus var liksom på att alla styrelsemedlemmar skulle äga mer aktier än vad de gjorde. Men det blev hastigt och lustigt en ordförandejakt som lyckligtvis blev väldigt framgångsrik. Torben Jörgensen som nu återigen är vd på Biotage, som tog den klubban och har gjort det fantastiskt. Och det har varit väldigt kul att se förhållanden mellan Torben och vd Fredrik Olsson och hur Fredrik tycker vi har vuxit successivt under de här åren. Så att det är ett bolag som idag är mycket vassare än vad det var 2019. Om vi då fortsätter på temat success stories inom governance. Du nämnde, det är en av de 3 sidorna i våran triangel, men om du vill utveckla lite, Erik. Nej, men någonstans om vi har några exempel på där vi har kanske agerat utöver det vanliga arbetet med dialog, och det har vi konstant dialog. Vi har haft konstant dialog med under flera års tid med saker vi har velat se göras lite annorlunda i Embracer. Men ibland så kanske vi måste ta ett steg ytterligare, och vi skrev ett öppet brev till Embracer som vi givetvis hade avslöjat innehållet i till dem privat innan. Och det är väl kul att nu ska de delas upp med start med utdelning av Asmodee, och de har haft en kostnadsbesparings, en omstruktureringsperiod, och vi tycker väl att sen vi skickade det där brevet så har de gjort det mesta av vad vi skrev i det brevet. Ja, det vi hakade upp oss på att vi tyckte att det var väldigt oklart kring hur de gör greenlighting på dataspelsprojekt. Vi tyckte att det var väldigt oklart hur kapitalallokering funkar i bolaget. Varför ska Asmodee och Coffee Stain, som är superlönsamma, skicka det här till förlustprojekt inom alla andra delar av gruppen? Så att vi tycker att den uppdelningen är det minst dåliga alternativet. Vi tycker att den svarar på alla de frågorna som vi hade för lite drygt ett år sedan. Vi ifrågasätter alltid våra bolag. Vi är inte gifta med Embracer. Det är inte säkert vi kommer med i alla de här 3 delarna efter uppdelningen. Men kollar vi på börsvärdet idag så är det ganska enkelt då. Ta bara ett Asmodee. De gör 2,1 miljarder SEK nu i ebit. De ska bära 900 miljoner skuld efter uppdelningen. Ja, 11 miljarder kronor då. Tror man då på en EV-ebit på 15 för ett välskött brädspelsbolag som har en fin organisk tillväxt och faktiskt är kategorivinnare och ledare globalt. Det är ett börsvärde för bara Asmodee på 22 miljarder SEK. Så när vi gör sum of the parts, då tror jag att man kommer få ganska mycket gratis. Sista kvartalsrapporten tyckte vi var ett litet steg i rätt riktning. Det enda vi hade önska var att nettoskulden skulle minska lite mer i det här kvartalet. Men när vi tittar framförallt då på Coffee Stain and Friends, så var mobilt, det var väldigt, väldigt starkt. Och utöver det så var alla de här studierna inom Coffee Stain kom också med bra siffror. Så att man får också väldigt mycket mer smak för Coffee Stain bara efter det sista kvartalet. Tycker att det viktigaste fram till uppdelningen är att de kan visa nu i de här kommande 2 kvartalen att nettoskulden faktiskt minskar i en hälsosam takt. Och då tror jag att bolaget kommer lämna den här perioden av extremt ifrågasättande. Så att vi har fimpat många bolag under 21 och 22. Vi är inte gifta med Embracer. Vi har skrivit upp ett brev. Vi tycker att de har faktiskt agerat på det här på ett bra sätt. Vi har sett insynsköp i bolaget. Så att de problembarn vi haft, där vi inte har sett insynsköp, där har varit ganska hårda. Men där vi har sett att man är förändringsbenägen och att det varit stora ägare som faktiskt ökat sin position, då har vi vågat ge dem lite mer tid. Så att vi tycker fortfarande värdering mot sum of the parts är väldigt låg. Men det är inget självspelande piano. Så att förändras förutsättningarna, så definitivt kan vi tänka oss att förändra ett innehav i Embracer ganska markant. Yes. Kanske ska vi lägga till någonting om Middle Earth där innan vi lämnar Embracer. Ja, egentligen finns mycket att säga, men
Middle Earth and Friends, det är ju så att säga AAA-verksamheten plus rättigheterna till Sagan om ringen plus serietidningarna. Alltså Dark Horse-verksamheten. Det är ju kallar det mest volatila området. Men också det man finns störst chans till riktiga succéer i de här AAA-spelen. Så det är ju, om vi delar upp nettoskulden efter de har sålt Gearbox och Saber på cirkus 11, så kan ju Asmodee ta absoluta merparten. Jag tror att ett Coffee Stain and Friends kan bära lite skuld. Men ett Middle Earth and Friends det är ju ett bolag som ska ha nettokassa. Så att exakt hur den där mekaniken kommer se ut, det är fortfarande oklart. Men över tiden så kommer det bli mer och mer tydligt hur de här olika delarna kommer se ut. Något vi tror väldigt mycket på är inte kassaflöden utan kassaflödesmaskiner. Den tydligaste trenden de sista 2 åren i TIN Ny Teknik är att vi har verkligen försökt anpassa portföljen till det nya ränteläget. Och där har vi då historiskt delat upp portföljen i 3 stycken olika påsar kan man kalla det. Där kan vi konstatera då att bolag med starkt operationellt kassaflöde har ökat lite grann sen vi streamade sist. Vi kan också konstatera att några innehav har i våran värld lämnat investeringsfas och gått mot mer operationellt kassaflöde. Ett bra exempel är Sinch, som var väldigt skuldsatt bara för ett år sedan, men som nu faktiskt lyckas med operationellt kassaflöde att beta av ungefär 10% av skulden per kvartal. Det var ett bolag som också för ett år sedan det var svårt att se vad var underliggande kassaflödet. Sinch hade väl lite svag tillväxt i Q1, men trots det så är det nu inte inne i investeringsfas, utan vi tycker det kassaflödet är så starkt så vi har faktiskt flyttat upp dem till den här lite finare gruppen då med bolag. Microcap och förlust, kanske lite svårt att se här, men det är också den påse som minskat mest sen förra streamen. Och där är ännu fler bolag, så vi har ytterligare faktiskt minskat i microcap. Tittar man då de sista 2 åren så har vi ökat bolag med starka kassaflöden och bolag med lite större börsvärde i portföljen. Men efter räntesänkningen så har vi faktiskt selektivt för första gången på länge ökat lite grann i några småbolag. Så det är ändå ett trendspann. Fråga här på Take-Two. Köpte ju Gearbox och vi äger Take-Two. Och där kan man ju säga att Take-Two som är förläggare för Borderlands är egentligen den enda logiska köparen till den tillgången. Priset var kanske därefter, inte superhögt. Så någonstans så tror vi att det är rätt för Embracer och rätt för Take-Two. Det är faktiskt en win-win på den här så att säga. Embracer blir kvitt en kassaflödestjuv med Gearbox ambitiösa planer för nytt spel. Vad som händer med de här planerna får vi se inom Take-Two. Det kanske blir tillbaka till ett fokus på att bara liksom kultivera Borderlands-franchisen hårdare. Det vet vi inte ännu. Så att, men den initiala synen i alla fall att det är en win-win för de här bägge både köpare och säljare. Och ska vi inte glömma heller då att Lars säger själv att han har varit nere och kämpat i dyn. Men de 2 delarna som gått absolut sämst på budget har ju varit då Gearbox och Saber Interactive. Det har varit de svartaste hålen vad gäller fritt kassaflöde. Det har också varit de divisionerna som verkligen har underlevererat mot den plan man haft. Medan Asmodee, Sagan om ringen och Coffee Stain faktiskt gått bättre än budget. Så att vi tycker ändå att den här förändringen kommer bli väldigt positiv och att de har verkligen försökt att bevara aktieägarvärde. Men det har nog inte varit några jättelätta försäljningsprocesser tror vi inte. Nej, och för Take-Two så är det ju det rör nålen lite grann, men det som verkligen rör nålen i Take-Two är ju GTA 6 som kommer. Vi hoppas på att nästa trailer för GTA 6 kommer innan Lars hinner sälja sina Take-Two-aktier. Men det kanske är en önskedröm. Så att, om vi då kikar lite på TIN Ny Teknik och de största förändringarna vi gjort i år i hela portföljen och i topplistan, så är det 3 bolag som vi har ökat upp i markant. Det är Sectra, det är QT Group och det är faktiskt Fortnox.
Alla de 3 har kommit med väldigt starka rapporter efter vi ökade upp och har varit alla 3 bland topp 5 bidragsgivare i år. Så det är väldigt kul att se att de få förändringar vi gjort ändå har betalt sig. Jag tycker ändå Sectra, Qt och Fortnox att man ska säga någonting kort om alla deras senaste kvartalsrapporter och kapitalmarknadsdagar. Ja, alltså Qt hade ju 14% tillväxt, vilket var lågt i termer mot deras målsättning, men de ökade ju vinsten med 40%. Så att det är oerhört stark underliggande och lönsamhet och potential att faktiskt takta upp i tillväxt för resten av året. Fortnox, där var jag på kapitalmarknadsdagen och jag tycker det var en otroligt väl genomförd sådan. Det var en hög konfidensfaktor. Jag tycker de la ut texten om hur man ska kunna öka intäkt per kund på ett förtjänstfullt sätt. Inte minst i takt med att de bygger sitt ekosystem och sin plattform så kommer fler så att säga, byråkontrollerade kunder att vilja komma in så att säga, i mitten i en kollaboration mellan Fortnox och byrån. Och där ser man faktiskt på relativt små intäkt per kundbaser att man kan 20-dubbla dem när man får in dem i plattformen. Och på samma sätt Fortnox egna, alltså .com-kunder så att säga, när man får in dem i ett kollaboration med en revisionsbyrå, då ökar man intäkt per kund med 35%. Så någonstans så kommer det vara en dubbel tillväxtmotor här i att de har fortfarande kvar sin plan att öka antalet användare till 700 000 till slutet av nästa år. Samtidigt som man ser tydligt trovärdiga vägar att öka intäkt per kund ganska stabilt och signifikant under närmaste åren. Varför hade man en kapitalmarknadsdag i år? Trots att man ska ha en ny då nästa år. Inga nya mål på den här. De målen för 2030 kommer nästa år. Vår gissning är att det här är väldigt drivet av hur ifrågasatta de varit. Och inte minst blanketattacker och FT, Financial Times-artikeln. Så någonstans så var det en i grunden positiv signal till oss att de anordnar en kapitalmarknadsdag. Även om vi kanske blir lite överraskade att man inte gjorde någonting på målsättningarna. Sen är det intressant om jämför med ett Hemnet. Vad är enklast? Att få in en ny kund eller att växa med pris? För generellt för ett bolag så är det väldigt dyrt att få in en ny kund. Men att höja priset, då trycker man på en knapp. Bland utlänningarna, vi har snackat med några utlänningar. Vi har pratat med lite shortsellers och hedgefonder. Det är alltid bra en dialog med dem också. Så kan man bara konstatera att jag tycker det mest relevanta är inte TAM, hur många kunder man har i Sverige. Utan ett Hemnet, de kan växa på pris, men Hemnet är en konsumenttjänst. Tittar vi på andra bolag inom företagsmjukvara så tror vi att den här ARPU-utvecklingen över tid, om man lyckas lösa fler problem inom redovisning, inom lön och inom betalningar för de här 700 000 kunderna, den resan är så pass mycket viktigare än antalet kunder. Och det är också kanske några utlänningar som är som är väldigt aggressiva och driver någon slags tes om att företagskonkurserna i Sverige skulle göra att den här tillväxten blir mycket lägre. Den syn delar inte vi. Så vi tycker att det var mycket bra svar på tal. De har haft lite lägre tillväxt i användare här sista kvartalen. Det har ändå varit bäst pushback. Ja, så att, de ligger under plan så att säga. Nu i Q1 då, om man tar då Rule of 40 så var det väl ändå 66%. Ja, Rule of Fortnox är ju över 60 då, så att de klarar ju det i alla fall. Så att, jag tycker ändå också, ett bolag missförstått, varför inte ställa upp med en kapitalmarknadsdag istället för att gå runt på kontoret och vara frustrerad. Tycker jag också det är transparens och bra för alla aktieägare. Bra format. Surgical Science, en fråga från tidigare. Och det är ju en av, största negativa bidragsgivarna i år. Topp 3. Topp 3. Yes. Och vi var faktiskt på stämman, eller jag var på stämman och fick tillfälle att tacka. Det var ju Gislis, vd:s sista stämma. Han kommer vara kvar som vd men inte till årets slut i alla fall. Och måste säga om man drar ut perspektiv lite grann och tittar tillbaka på vid IPO, 170 miljoner nanocap, men med en ledning och en vd och en styrelseordförande som ändå hade en väldigt tydlig plan för vad de ville göra.
Och det sken igenom. Bolaget var inte lönsamt när de kom till börs, men via 3 förvärv, successiva förvärv, så har de inte bara gått till lönsamhet, men utan också tagit ett kommando över en nisch för medicinsk simuleringsmjukvara som är otroligt imponerande. Jag skulle säga nästan ett business school study över tiden. Och sättet de har gjort det på, att det hade varit så, ta det senaste och det största förvärvet, Symbionics i Israel, som de köpte ut en liten del från amerikanska 3D Systems. Det hade varit så enkelt att för dem att bara, den där verksamheten tar vi, tack så mycket, integrera och där är vi som har kommandot. Men de valde en mycket mer ödmjuk och vettig approach i att de såg det här är operationellt en merger, det är inget övertagande. De behandlade Symbionics med stor respekt och stor ödmjukhet, vilket har spelat ut på ett fantastiskt bra sätt för dem. Men varför har kursen gått dåligt i år? Q1-resultatet var klart sämre än vad folk hade trott. Inte minst på education. De har ju 2 affärsområden och de maskiner och mjukvara till universitetssjukhus. Där har varit tuffa jämförelser och sämre utveckling än vad de trott själva. Det är en volatil verksamhet. Samtidigt så är ju det de kallar för OEM, det vill säga de säljer då mjukvara till nya hårdvaruutvecklare som kommer till marknaden successivt på ryggen av att Intuitive Surgical tappat sina patent. Någonstans, de håller fast vid sina långsiktiga mål att omsätta 1,5 miljard 2026 och med 40% marginal. Det man ska komma ihåg där är att då har ju inte Medtronic, Johnson & Johnson, de har inte ens lanserat sina maskiner då. Så det kommer ju potentialen att växa, att det är bara ett mellansteg på resan. Den är ju ganska stor. Och jag menar, lyckas de med att nå sina mål, då är det 9 gånger ebit, va? 2026. Och kattar vi där med 30%, det är fortfarande 12 gånger ebit för ett bolag som sitter på en fantastisk position och har ytterligare möjlighet att växa. Det kommer inte handlas där om de uppnår det. Nej, och någonstans tråkigt att Gisli drar. Men historiskt, när vd har gått från att vd går med i styrelsen, det har ändå gått bättre för oss än när vd har stuckit ut genom dörren. Så vi tycker han är väldigt positivt att han fortsätter att engagera sig i styrelsen. Det blir mer naturlig förändring. Och att han de facto är då väldigt delaktig att hitta en ersättare. Så vi hoppas ändå att Gisli kommer vara kvar i bolaget, hjälpa till, kanske lite med M&A och strategi. För han är ju trots allt en pigg 51-åring. Som Erik säger då, 9 gånger EV/EBIT. Tittar vi på topp 10 så är nog kanske SUS det bolag som enklast skulle kunna dubblas. Om folk bara fick lite mer självförtroende. Att de når antingen sina mål, men även 30% under målen, så är det då 12 gånger 2026 EV/EBIT. Väldigt billigt. Men i det här klimatet, när de minsta bolagen inte haft den bästa utvecklingen, så tror vi nästa ben i den här normaliseringen för riskaptit för mindre bolag, så är nog Surgical den börsvärdesstorleken då, 7 miljarder kronor, som faktiskt kan, synen på sådana här bolag kan nog förändras väldigt mycket på kort tid. Men, bra exempel, Genovis ändå, hur mycket den har gått upp 30-40% nu bara på några veckor. Ja, från en svag rapport Q4 till en mycket bättre rapport Q1. Det går fort i hockey. Men jag tror att det är läge att påminna här om att det här är vår syn, det är våra idéer, det är våra tankar. Det här är inte någon, just i och med att vi uttrycker oss på det här sättet. Ja. Det är ingen rekommendation någonstans. Evolution då, är det börsens nya sorgebarn. Det vi kan säga om Evolution är att vi tycker att de kom med en stabil Q1. Det är ett bolag som fortsatt kommer att växa väldigt fint under 2024. Vi tycker, om man ska försöka vara liksom lite kritisk med bolag, att vi blir lite frustrerade om det är en kortsäljarattack eller om det är faktafel kring bolagen och bolagen inte bemöter det på ett bra sätt. Vilket var situationen för 1-2 år sedan. Så att sista året så har de ändå varit lite duktiga att få ut något slags budskap när det kommer faktafel kring stämning i USA som var på 300 kronor och kursen var ner 5% en dag här tidigare år.
Något som vi märkt är att free cash flow yield, fria kassaflödes avkastningen är väldigt hög innevarande år. Värderingen är väldigt låg. Vi har en vd och vi har personer på hög position i bolaget som är väldigt stora aktieägare. Så att governance-mässigt och incitamentsmässigt så känns allt väldigt bra. Men jag tror sista veckorna, dels har det varit mycket nervositet kring Georgien. Putin är där och vevar. Påverkansoperationer, man försöker destabilisera landet. Och det andra har varit mycket rykten om att det skulle finnas någon storägare som sålt mycket aktier i det här klimatet. Så att vi hoppas ju på att de fortsätter prata väldigt mycket om utdelning och buybacks. För vi såg i Q4 att kursen gick väldigt starkt på det. Och återigen, om det är någonting som de ändå skulle kunna bli lite bättre på vad gäller investerarrelationer, så är det att de har varit lite yviga kring sitt investerarbudskap. Eller snarare så, först vill de inte ens prata med media och sen så har de inte haft någon tydlig röd linje i hur de kommunicerar. Så ska man vara lite liksom, kreativ då. Varför kan man inte sätta sig ner i lugn och ro och så kan man försöka identifiera den grupp av investerare som man vill attrahera och sen jobba lite mer systematiskt med att sprida det budskapet. Och tittar man på subgrupper så tror jag investerare som gillar förutsägbar tillväxt, som gillar fritt kassaflöde och som gillar utdelning och buybacks. Det är väl de man borde sätta sig ner mer och försöka kommunicera lite mer systematiskt både i Europa och i USA. Kanske inte lika mycket i Sverige, men där är nog intresset lägre. Ja. Så att, ja, tycker ändå förra året var vi mer frustrerade när vi var volatilitet i aktierna av fel anledning. Nu så har det varit lite mer orderly volatilitet i någon mening. Och det går väl aldrig att liksom pinpointa exakt varför en aktie är volatil, men någonstans så tycker vi att vi är trygga med fundamenta någonstans. Vi hade en fråga om Paradox tidigare. Det är också ett av årets sämsta bidragsgivare. Det har ju varit spelförsäljningar även där. Det var Life by You som skulle släppts, påminn mig, under våren. Men där man drog tillbaka det och inte har något nytt datum ännu. Vi har Prison Architect som skulle kommit nu nästa vecka. Men kommer efter sommar. Vi kikar lite grann på nu Prison Architect 1 2D-spel. Väldigt populärt. Det har köpts av, vad var det? 7 miljoner. Ja, $25. Ja, men många på rabatt då givetvis. Ja. Tvåan $40 exakt. Kan det lyckas? 3D-spel nu, bättre spel förhoppningsvis. Har väl indikationer från utvecklare som har spelat länge och så vidare. Det finns ju ändå folk som har testat det här och som tycker det är väldigt kul. Så vi har väl relativt höga förhoppningar på att det ska kunna bli bra, men det är tydligt här att omsättning, vinster, kassaflöden 2025 har ju potential att bli mycket bättre än 2024 givet det här lanseringsfönstren skjuts framåt lite grann. Och paradoxen då i Paradox, det är att aktien nu handlar under den nivå som var när Fredrik Wester kom tillbaka som vd. Och om man vill vara lite pessimistisk då och säga att Life by You är försenat och att Prison Architect blir okej men inte jättebra, vad blir det för ebit i år ungefär då? 700-800 miljoner? Ja, som sämst ja. Någonstans där. Vad är nuvarande börsvärde? 14 miljarder. Så att 15,6. EV-EBIT-termer väldigt billigt. Vi tycker att de har gjort väldigt mycket rätt underliggande. Sen vet vi att City Skylines 2 har varit en stor besvikelse. De har varit lyhörda, suttit ner med alla största streamers nu och försökt göra en plan kring att få tillbaka det varumärket och få tillbaka concurrent players. Så det känns ändå som att det finns en underliggande kvalitet, att de har gjort mycket rätt. Men återigen, peak to trough för de här bolagen. Det var ganska kort tid sedan som Paradox hade ett större börsvärde än ett Embracer. Så det har hänt väldigt mycket. Och frånsett Nintendo så är hela sektorn gått väldigt, väldigt svagt i år fortsatt. Trots att det känns som att ett bra bolag borde kunna klara sig okej även i en svag cykel för sektorn. Är det någon uppsida i vampyrer då? Nej, vampyrerna, den är nog lite kämpig. Det vill de inte ens prata om när man tar upp ämnet. Så att, ja.
Tittar vi lite annars då på stora ökningar, minskningar, så är det bara att konstatera att vi har faktiskt gjort oss av med Unity i år. Vi har träffat dem. Tycker inte att de är tillräckligt dynamiska. Det innehav vi har kämpat med. Vi fick ju sen sista streamen bud på både Adevinta och Kindred. Så det är bolag som har försvunnit ut ur portföljen. Och tittar vi lite på positiva bidragsgivare, så förutom de här 3 ökningsbolagen vi haft, Sectra, Fortnox och QT, så några av de bästa i år har varit BioGaia och Novo Nordisk. Och vi tycker faktiskt att givet den verklighet vi lever i, tittar man på Mag7, de största bolagen i världen är de som har genererat mest värde till aktieägare de sista 5 år. Så trots att vi fokuserar på små bolag så ska vi inte ha någon storleksdiskriminering. Tror vi att Novo Nordisk kan generera stora aktieägarvärden, så spelar ingen roll vad market cap är, så länge snittbolaget i portföljen ligger där vi vill ha det. Så för oss så bara går vi och gläds över att största innehav i portföljen är upp med en 30% i år. Och faktiskt varit, jag tror att det är största bidragsgivare av i princip alla. Svaga bidragsgivare har varit Surgical Science, som vi nämnde. Det har varit Paradox. Men sen också Chemometec. Ja. Där vi också har en liten gameplan. Och då är vi tillbaka på governance. Och någonstans så tror jag att vi har ett exempel på historiskt där vi har varit aktieägare i ett bolag som inte haft någon valberedning. Det var Admicom i Finland. Det såg vi ett tydligt behov av, och likadant är det faktiskt i Chemometec. Så om man ska vara lite framåtblickande och som inte är liksom påverkande på något sätt, så tror vi att det finns en bra potential om vi ägare tillsammans pushar för att man inför en valberedning även i Chemometec. De har ju ett brutet räkenskapsår och stämman är senare i september, så det finns ju gott om tid att framföra sådana förslag. Och vi kan bara konstatera, fantastiska produkter. Så produkter är inget fel på. Ett bolag som mått kortsiktigt väldigt dåligt av att biotech har haft lite funding. För de växte ju extremt mycket många år på rad, och efter det har det varit en tuff period för hela sektorn. Det var nog nästan bara Genovis som växte så mycket som de gjorde i Q1. Och vi tycker då governance i bolaget är svag. Och till och med är det som så att om man tittar på de pressreleaser de släppt kring vd-byten och så vidare, och kursreaktionerna, så kan man nästan säga att Chemometec kan nog fått till och med Embracer framstå som ett bolag som är bra på kommunikation. Så jag tycker inte det är fullt hållbart. Och det är ett bra exempel på, har du bra produkter och saknar en valberedning, så är det en sån fråga vi skulle verkligen vilja engagera oss för i år. Och funkar det ett Admicom, och det har faktiskt funkat i ett Genovis. Så vi har några få exempel historiskt där den här påverkan har hjälpt väldigt mycket till att få in lite förändring. Valberedningen är en väldigt bra och väldigt kraftfullt organ i ett bolag. Men det gäller ju då att man gör jobbet. Och inte bara sitter av tiden där. Ett annat bolag som är strax utanför topp 10-listan, som hade väldigt stark Q1-rapport, var Australiens Fortnox, Xero. Finns i båda fonderna. Båda fonderna. Var upp 10% per rapport. Ett bolag vi varit med i trots att de har förlorat lite pengar sista 3 åren. Och nu i Q1 så såg man att de växte faktiskt EBIT med, tror jag, 250%. Gick till att få en väldigt fin lönsamhet. Och var nu igen ett Rule of 40-bolag. Så slog man ihop omsättning och marginal, hade de 41% i Q1. Så att tycker jag också har varit en väldigt stark bidragsgivare. Vi har minskat lite några av våra andra australiensiska innehav. Det var ett bolag vi gjorde oss av med förra halvåret, för vi inte var imponerade av deras utveckling. Och sen har vi haft 2 bolag som köpts ut från börs. Så att i dagsläget har vi faktiskt mycket färre australiensiska bolag än tidigare. Men Xero är det som har varit mest välskött och nu levererar på en helt annan nivå än tidigare. Allt intressant när man analyserar bolag. En sak vi hittade på Xero som var negativt var att det var nog det bolaget av alla innehav i World Tech och till viss del till ny teknik där vd hade lägst betyg på Glassdoor.com. Just det. Så det är någonting vi ska gräva lite i. Kanske inte ska fråga vd varför det var så lågt betyg, så vi får ringa någon annan på bolaget. Men jag tycker man trots en ifrågasatt vd, väldigt, väldigt stark Q1. Ska vi kika på topp 10 för TIN World Tech också då? På det temat. Ja, vi ser här AI-bolagen, Microsoft, Alphabet,
Nvidia, Adobe i viss mån, men sen då en undervegetation, så totalt en tredjedel av fonden i princip AI-relaterad idag. Novo Nordisk är ju ett gemensamt innehav för bägge. Det är Nordens största bolag, men det är också ett bolag som väl kvalar in på egna meriter i båda fonderna. Det har väl varit lite ifrågasatt nu med, man tyckte Q1 var av dålig kvalitet eller låg kvalitet, svag kvalitet i termer av vad intäkterna kommer ifrån, och det har pratat om ny konkurrens. Och du nämnde ju som cellterapi, early days förvisso, men att man ska kunna bota diabetes typ 2 med cellterapi eller genterapi. Det är ju det kommer ju steg, alltså utvecklingen går ju snabbt, men någonstans så är vi trygga med både Novo Nordisk i obesitas-marknaden. Det är ju hundratals miljoner människor som lider av obesitas, fetma, övervikt, och det är kanske 1-2 miljoner, ett par procent max, som får behandling av antingen Novo eller Eli Lilly idag. Så det finns otroligt gott utrymme för båda bolagen att växa. Varför gillar vi Novo? Ja, det är halva värderingen mot Eli Lilly. Det är väl absolut inget fel på Eli Lilly. I viss mån har de ju ännu mer konkurrenskraftiga produkter i närtid med en oral lösning för semaglutid mot fetma, vilket är spännande. Men ja, det handlar mer om att man ska lyckas få fram tillräckligt med grejer, och där är faktiskt Novo Nordisk bäst i världen. Största förändringen av toppinnehaven sen start är väl att när vi startade fonden så tryckte vi mycket på att vi ville investera i mellanstora globala teknikföretag. I princip allt värde som har skapats de sista 5 åren har bara varit de absolut största. I och med generativ AI så har vi selektivt ökat upp ett antal riktiga storbolag. Och under våren så förra året så hade jag faktiskt hälsa globalt en avkastning på 0%, medan tech var upp 30-40%. Så att vi har faktiskt tagit ner hälsoandelen lite ytterligare även här under våren. Så att det är lite med AI i den här fonden. Så att någonstans vi har gjort lite förändringar. Men vi vill verkligen behålla fokuset på att också ha lite mellanstora teknikbolag. Och inte bara de absolut största. Trots att det känns väldigt enbent i vart de här värdena skapas. Under Silicon Valley-resan så var det också väldigt uppenbart att de större blir bättre med generativ AI. Det var otroligt uppenbar trend. Och sen så får vi se om det blir som i Wall-E med OneCorp. Men det var trots allt den största takeaway-trend att kanske så att många upptäckt Nvidia, men förstår då värdet i att ett Microsoft, ett Amazon och ett Google köper in de här GPU-erna och bygger tjänster. Just nu så känns det som att det är den delen av världskedjan som är best risk-reward. Tillsammans med då Synopsys och Cadence som gör all typ av design för AI-chip. Och alla då, inklusive Apple, Microsoft vill börja sina egna designer. Då kommer nog Synopsys bli kanske den största vinnaren mellan de två också, kortsiktigt. I övrigt har vi gjort färre förändringar i den här portföljen. För att väldigt många bolagen går väldigt, väldigt bra. Och tittar vi mellan de två så tror vi ungefär på ganska lik vinsttillväxt mellan två fonderna. Vi ser i dagsläget att TIN Ny Teknik har mycket, mycket lägre värdering. Och det är för att globala AI-bolag ändå är förstådda och älskade. Men svenska småbolag inom teknik är nog ganska fortfarande missförstådda och generellt sett oälskade. Fortfarande ser att värderingen ligger kanske 15% under det historiska 10-årssnittet. Ska man titta från start av TIN World Tech och 3 års sikt så skulle jag ändå säga att vinsttillväxten har varit högre i TIN Ny Teknik än i TIN World Tech. Lite grann. Det är väl jämnat ut lite grann sista året. Men här, jag tycker det är en intressant fråga. Du nämnde Sinch. Har vi liksom flyttat upp från investeringsfas till mer kassaflödesmaskiner då? Stod i DI om att nedpressare kan vara en kandidat för bud enligt ABG. Vad är våra tankar om det? Jag skulle väl spontant säga att det låter mindre troligt av följande anledning. Att Sinch är fortfarande inne i en resa där man ändrar sin
go-to-market-modell, hur man säljer, hur man segmenterar produkter för att ta fram de synergier som ändå finns av de 6 förvärv de gjorde under en 3-årsperiod. Så den resan är... Ja, det är mycket möjligt att det kanske kommer ett opportunistiskt bud, men jag tror inte det är ett bud som styrelsen kommer att beakta i så fall, utan de vill nog göra klart den här maskinen så att den hummar och går på alla cylindrar och producerar ett kassaflöde som är liksom rimligt för vad de har för produkter innan man värderar någon slags långsiktig väg framåt. Jag tror att ambitionen om man tittar på huvudägaren Next har väl snarare varit att bygga bolag och kanske förvärva mer i framtiden när man väl har fått ordning på det här. Vad säger du? Jag tror inte heller att det är den mest sannolika utköpskandidaten kortsiktigt. Det finns inte så många bolag som är större om i liksom deras sektor. Ska man inte glömma. Läkemedelsbolag, Novo. Det man kan säga är att över tid har vi haft väldigt få läkemedelsbolag. Vi har ju knappt några alls. Vi har haft mycket medicinteknikbolag. Bolag som säljer till alla typer av läkemedelsprojekt. Det är ett mycket större inslag i TIN World Tech. Det som funkat bäst för oss inom hälsa, både i World Tech och i TIN Teknik, är bolag som varit vinnare i sin lilla sektor. Där det finns en lång historik på omsättning och vinsttillväxt. SUS är kanske ett undantag, ett bolag som var förlustbringande och sen blev lönsamt. Men i övrigt så de bästa bolagen är de som har haft en lång historik av att vara duktiga och vara nischade. Så att fortsatt tycker jag läkemedelsbolagen är mer svåra att analysera och underleverantörerna är lite lättare. TIN Analytics, när vi startade det så var vi kanske lite för transparenta. Vi la upp nästan allting på hemsidan, både Steam och Evolution. Märkte att det dök upp väldigt många kopior av det vi gjorde. Så vi ska selektivt försöka visa lite roliga exempel på våra streams. Men generellt då så har vi valt att vara lite mindre transparenta kring alla våra nya trackers. För det, trots allt, anledningen att vi gör dem är för att vi genererar högre avkastning och hittar vi bra grejer. Vissa av dem kommer över tid bli lite av en commodity. Men vi kommer ändå hålla lite mer, kanske bakom stängda dörrar är våran tanke här och framgent. Hur stor del av fonden får vara utländska bolag? Och då tolkar jag det som icke-nordiska bolag. Och fonden är då till ny teknik. Där får vi ha upp till 30% utanför Norden. Vi är i dagsläget inte nära det. Och nordiska bolag har gått svagt. Och det här är ju tempus det viktiga då. Och det är historiken. Och vi är nu vid en punkt där det kanske inte vore optimalt att vikta ner Norden för resten av världen och kanske specifikt de allra största techbolagen i USA. Utan kanske är det, tror jag, lite trevligare att göra tvärtom nästan. Egentligen. Vad tycker du? Ja, vi kan bara säga att icke-Norden i dagsläget är 20% av fonden. Och det är ungefär, det har pendlat lite upp och ner. Jag tror högsta vi någonsin haft är kanske 25. Lägsta i närtid har nog varit 15. Så det har gått lite upp och ner de sista åren. Det är bara, jämför vi ett HubSpot med Lime, ska vi konstatera att Lime är väldigt billigt. HubSpot har varit en av de bästa bidragsgivarna de sista 2 åren. Även där lite budrykten som har eldat på. Trots att de inte tjänar jättemycket pengar. Liksom. Så att det kanske inte nu man ska bli helt vild och hitta 10 nya utländska bolag, utan att vara lite vid sin läst och alltid försöka ifrågasätta det man gör, men samtidigt vara väldigt liksom, långsiktig och försöka jobba utifrån de processer man har. Så att aptiten för Norden nu är väl, den är hög, tycker vi. Men det som är kul är ju att över tiden så har det varit faktiskt ett väldigt värdedrivande element i fonden. Att framförallt då hitta, inte köra hagelböss över hela världen, utan hitta de där bolagen som affärsmodeller som vi faktiskt känner igen från Norden. Men där kanske förutsättningarna är ännu bättre eller värderingen ännu billigare. Ja, det börjar bli ganska varmt här inne i studion. Jag tror att det är mer än 30-40 grader, 30 i alla fall. Så att vi tänkte vi tar väl någon enstaka fråga till innan vi kanske rundar av. Tankar kring Pexip. Ja, det var ett bolag som gjorde oss av med. Som vi tyckte hade uppförsbacke. Vi engagerade oss mycket i att de skulle göra lite förändring. Men
Vi har trots allt minskat antalet förlustbolag markant. Nu så är andelen förlustbolag på all time low. Den har historiskt varit mellan 5 och 10% och nu är förlustbolagen mellan 3 till 4. Så mycket, mycket lägre än det historiska snittet. Har vi själva någon plan att implementera AI till Analytics? Och svaret är väl jajamän. Vi har väldigt mycket planer. Vi jobbar dagligen med de mest kända modellerna. Alla på firman använder ChatGPT 4. Tech-teamet har börjat använda Claude. De har börjat använda lite andra frameworks också. Alla de kända kan vi säga. Llama och så vidare. Vi har många sommarprojekt kring AI. Där vi ska försöka nörda ner oss så mycket vi bara kan. Och definitivt så försöker vi använda AI. En fråga ibland är vad ska vi göra själva? Vad kan man köpa in? Till exempel då en tjänst vi älskar är faktiskt Quarter. Som är en SaaS-tjänst för kvartalsrapporter. Vi själva har ju pratat mycket om att göra en AI för att sammanställa kvartalsrapporter på en systematisk basis. Bara utifrån de faktorerna som vi ändå alltid långsiktigt analyserar varje kvartal. Och där hade vi börjat göra lite experiment in-house. Och sen såg vi att Quarter faktiskt gjort något liknande. Och då blir frågeställningen blir då, ska vi fortsätta göra vårt eget eller ska vi bara använda Quarters? Ibland kanske man kan hitta idéer på andra ställen. Så att definitivt så kommer vi använda det här väldigt mycket. Vi har till och med funderat på lite nya produktidéer inom det området. Men nu händer också allting i sån enorm hastighet. Så att det är också bland bolagen att ibland kanske är bättre att bara vara nyfiken nu. Och sen kanske agera lite mera hårdhänt om något halvår när det värsta darmet har lagt sig. Så att det händer väldigt mycket. På temat AI så tror jag att det är en chatbot som har kommit in i vår frågestream. Eller vår chatt. Ja. Ja, nu ser jag. Hur ser vi på Adobes framtida tillväxtpotential och konkurrensen från uppstickare som Canva? Vilka nyckelfaktorer följer vi för att bedöma investering i Adobe? Ja, det finns inget särskilt i Adobe. Det är liksom kombinationen av tillväxt och lönsamhet. Grundförutsättning är marknadsposition. Det är ett av bolagen som faktiskt, tillbaka till tåganalogin, har faktiskt byggt ett trevligt tåg som många professionella användare vill åka med. Firefly. Som jag tror har vi inte demonstrerat det någon gång? Vi har gjort lite demos historiskt. Till exempel om man har en bild i porträtt och så vill man ha den i utfylld så att den blir kvadratisk till exempel, då kan Firefly bara sömlöst fylla ut den på ett väldigt trevligt sätt. Det är en Canva. Kan du Canva? Ja, men vi kan väl säga så här att Adobes styrka är att de har otroligt starka relationer med slutkunderna. Och det är många kreatörer som har jobbat med Adobe i många, många år. Vi själva använder Canva för att göra våra visitkort. Vi har testat det för lite andra saker. Jämfört med Figma och lite andra redskap för allt från webb till design. Men vi tror ju ändå någonstans att Adobe, de har den här starka kundrelationen. Och är de bara tillräckligt bra på att lansera generativa AI-features inom Adobe, så kommer de ändå ha hyfsat lätt försvarsspel. Midjourney är all ära. Det är nog svårt att få över de duktiga kreatörerna som jobbar mycket med Premiere och som jobbar mycket med Photoshop över tid. Men man ska nog ändå vara ganska nyfiken och open-minded i det här skedet. Canva är mycket svårare bolag att analysera än vad Adobe är faktiskt, på alla sätt och vis. Tror vi att vårt jobb kan bli utkonkurrerat av AI? Det är en jättebra fråga och förmodligen är det väl över tiden så. Om menar, schack, där var det en vertikal, en silo som där är AI eller en maskinen konkurrerar ut världsmästaren 97 om jag minns rätt. Det är andra spel, Starcraft är ju Googles AI är bättre än någon mänsklig spelare. Generellt sett så tror jag att vi kommer ha en ganska lång anpassningsperiod som är kännetecknas av IA snarare än AI. Intelligence augmentation. Människan kan tack vare AI och andra verktyg bli mycket bättre. Så jag tror att vi i symbios med AI kommer kunna göra, förhoppningsvis, men
i konkurrens med andra som gör samma sak ett bättre jobb framöver. Däremot så kan man säga att om det kommer AI och man inte anpassar hur man arbetar, då är man nog ganska utsatt i många industrier, och det gäller oss också. Att vi måste använda de här AI-verktyg som finns. Och det är just därför som vi gör rätt mycket nu inom TIN Analytics. Vi tror att det är jätteviktigt och har ändå höga ambitionsnivåer. Och känner väl, nu är det annorlunda säkert i USA eller utomlands. Där finns det säkert stora AI-team. Men märker väl att när vi träffar lite branschkollegor så är kanske inte det är top of mind. Sen så ska man vara ödmjuk för att det är svårt att hitta verktyg som verkligen är det värde. Så att det kommer vara en otroligt snårig djungel. Både vilka verktyg vi använder och hur man faktiskt ska generera avkastning på den här typen av bolag. Men låt oss vända på kuttingen och ställa en motfråga. Skulle ni som är på chatten, skulle ni köpa eller skulle ni investera i en fond som förvaltades av en AI? Ja eller nej? Det blir en intressant fråga till nästa stream. Så att, en sista fråga då kanske. Ett bolag som hade lite svagare Q1, Palo Alto. Kan man säga något intelligent om den kvartalsrapporten och det bolaget? Man kan säga, alltså i grunden, varför Palo Alto? Och anledningen till att vi har den är att datasäkerhet, cybersecurity, är ett växande område. Det är ett verksamhetskritiskt område. Det har alla karaktäristika för att det ska vara ett intressant investeringsområde. Det är bara ett enda problem. Eller två, det är en kombination. Dels så har de här tjänsterna och mjukvarorna köpts in i segment för segment, behov för behov, i silos. Så det har otroligt många segment inom datasäkerhet. Och mängder med VC-pengar har slängts på vart och ett av de segmenten. Så i varje segment så har du en red ocean med hård konkurrens. Så det är helt enkelt väldigt svårt att hitta rätt bolag att investera i. Branschen är väldigt heterogen. Du har bolag som Checkpoint som växer 0, har marginal på 40, och du har bolag som växer 60 av minus 20 marginal. Så att det finns olika sätt att uppnå Rule of 40. Att vi landade i Palo Alto berodde ju på att de är ändå lite grann av en gorilla som är aktiva och duktiga i flera segment. Och har en chans då att gå till kunden och ge kunden en hals att strypa för multipla behov inom datasäkerhet. Jag läste någon statistik om att en typisk amerikansk enterprise-kund, visst hur många säkerhetsvendors de har? Ja, det är ju svårt att gissa. 10? 105. Ja, det var många. Det är helt sjukt hur fragmenterad den branschen är. Så, och det gäller senaste rapport. Så. Kursen var ner, siffrorna var lite blandade. Q1 är ju minsta kvartalet, de hade 15% tillväxt. Det var väl ingenting som gjorde som marknaden glad. Jag vet inte om de gjorde någonting med guidance, jag tror inte det. De sa väl att andra halvåret blir viktigare för att nå sin målsättning. Exakt, så Q4 är alltid störst. Så att det var inte en rapport som berättigade, eller hur man nu ska uttrycka det, en så stor kursreaktion. Men vem är vi att säga att få avgöra det? Mm. Ja, med det sagt, nu har vi kört här, vad blir det? Nej, men de ska koka ner till varför vi känner oss ändå optimistiska. Det är ju att vi tror att räntecykeln har toppat. Vinsttillväxten fortsätter och värderingarna, i alla fall i Norden, är lägre än de brukar vara. Och generativ AI kanske innebär att framtiden inte är helt analog. Att de digitala bolagen har en chans. Så att, se fram emot de bolag som inte har rapporterat än. Några är kvar. Sectra om ett par år. Ja, viktigt innehav. 5 juni. Det ska bli kul att se vad de säger om Microsoft partnerskap, och om Kaiser Permanente och andra kul sjukhuskedjor. Och i övrigt så skulle jag vilja tacka för alla frågor. Jag skulle vilja tacka för alla som har lyssnat ikväll. Har du någon fråga som du inte fått svar på, det är bara mejla info@tinfonder.se. Och har ni några tankar kring Gen AI-fonder så får ni gärna mejla. Det har varit kul att höra. Eller hur? Så att, tack för ikväll och ha en riktigt bra kväll.